Temperaturen fortsätter att hålla sig kring nollan och det leder till problem på vägarna runt om i landet. SMHI varnar nu för ishalka i stora delar av Sverige. När underkylt regn drar in över södra Norrland, mellan Sverige och stora delar av Götaland finns risk för blixthalka på vägarna. Den senaste tiden har det pendlat mellan plus- och minusgrader. Och när temperaturen stiger och det faller regn på kalla vägbanor leder det till plötslig halka. SMHI har utfärdat en varning för Jämtlands, Västernorrlands, Gävleborgs, Dalarnas, Värmlands, Örebros, Västmanlands och Uppsala län. Varningen gäller också Jönköpings län syd om Vättern, de västligare delarna av Västra Götalands län och Stockholms län. Så ta det lugnt i trafiken.